Hallå Pascal-fälsaren! Välkomna ska ni där vara tillbaka i en ny video här på kanalen. I dagens video ska vi göra något riktigt roligt som vanligt. Det är så att det är NHL-VM-final idag och vi möter USA. Vi möter USA i den här finalen i junior-VM som sagt. Och det är som sagt den 20:e står det här. Vilket det inte är, men det är 5:e kanske idag, vi säger något sånt. Så att det är typ det. Ungefär något sånt är det, va? Som sagt. Om ni gillar videon får ni jättegärna tumma upp den, kommentera, prenumerera på notisklockan för att inte missa något. Vi ska gå in, vi ska kolla lagens lineup och vi börjar med USA. Målvakten är nummer 29, Andrew Oak. Och nummer 30, Kaiden Marbeko. Försvarande spelare är nummer 3, Sean Behrens. Nummer 25, Tyler Cleven. Nummer 14, Brock Faber. Nummer 5, Wyatt Kaiser. Och nummer 2, Ian Moore. Och nummer 43, Luke Hughes. Anfallande spelare är nummer 16, Dominic James. Nummer 20, Red Savage. Nummer 8, Riley Dran. Nummer 11, Mackie Samoshevich. Nummer 89, Matthew Knies. Nummer 19, Landon Slaggart. Nummer 34, Carter Masur. Nummer 9, Thomas Bordeloux. Nummer 12, Sasha Pastujov. Och som innebär första linjen här då, nummer 15, Matt Coronato. Nummer 18, Logan Colley. Och sist men ingen min, nummer 21, Brett Berard. Och i det svenska landslaget så är det i mål nummer 1, Jesper Wallstedt. Och nummer 30, Kalle Klein. Backpar, nummer 8, Leo Löf. Nummer 12, Ludvig Jansson. Nummer 3, Helge Grahn. Nummer 4, Emil André. Nummer 7, Simon Everson. Och nummer 22, William Wallinder. Anfallande spelare är nummer 29, Daniel Torjesson. Nummer 15, Åke Starkstad. Nummer 19, Viktor Stjernborg. Nummer 28, Oskar Magnusson. Nummer 25, Lea Möger. Nummer 20, Albert Sjöberg. Och nummer 21, Oskar Larsson. Nummer 24, Jonathan Lekare-Mäki. Nummer 11, Fabian Hussell. Och första linjen så börjar vi med nummer 23, Isak Hussein. Nummer 9, Daniel Ljungman. Och sist eller minst, nummer 18, Linus Sjödin Gottfolk. Det är alla spelare i de här startuppställningarna. Och vi kommer sätta igång med matchen. Och den avslutas i Tyskland. Och jag kommer köra som Sverige. Vi sätter igång med matchen så vi ses i finalen. Jag då gott folk, nu sätter vi igång med finalen. Den sista matchen i detta junior-VM. Och det är Daniel Ljungman mot Colley som tekar. Colley vinner, tekar Sverige mot USA precis om i första NHL-VM. Ja, det första NHL-VM:et på min kanal så var det Sverige mot USA i finalen. Nu ska det avgöras. Då var det USA som vann. Nu ska vi se vem som vinner den här gången i den här finalen igen. Linus Sjödin till Rosén som backar till Linus Sjödin som skjuter och testar ett skott. Rosén. Som heter Rosén. Eller Sjödin. Vi får se. William Wallinder i plocken på Marbeko. Ja, det är en härlig final vi ser fram emot just nu. Att den ska avgöras för svensk seger också. Hade varit väldigt fin. Men vi får inte hypa upp oss för hårt just nu. Vi ska spela matchen först. Och sen får vi se hur den slutar. Till Löf. Leo Löf. Till Magnusson. Magnusson. Magnusson är strax utanför. Nära 1-0 Sverige. Janssons frestelse. Hittar skott på blå. Och det är Löf som drar det.
Eller drog det. Löf testar igen. Ögen. Då går Sverige på byte. Rosén. Vänta in. Sjödin. Ljungman. Fin. Ljungman. Försöker pressa in pucken. Rosén. Och då är det powerplay Sverige. Det blir första powerplay för matchen. 2 minuter för slashing. Och Carter drar den. Masur. Med nummer 34 på ryggen. 12 och 16. Han är sur. På domaren. Det ska egentligen vara en till utvisning. Pressa offensivt. Nu går vi offensivt. Gott folk. Nu går vi offensivt. Och det är Läckermärke som tekar. Läckermärke. Lysell vill ha pucken. Läckermärke försöker passa men... Ja, då gör som vanligt inte spelat det. Man trycker på kontrollen. 5-0 skott till Sverige. Hittills av matchen. Slaget rensar. Gran så jagar puck. Checka puck. Öga. Lysell. Ögren testas. Avslut. Gran. Utan skott för styrning. Retur. Och det är mål. Läckermärke 1-0 för Sverige. Så ska det se ut. Läckermärke Jonathan i förnamn. Gör 1-0 Sverige i den här finalen. Och det är första målet för turneringen. Och här gör det powerplay. Där pucken till slut når fram helt fritt. Från och bakom trycker in pucken mellan benskydd och klockanske. Jag studsar dessutom klockanske in i buren. 1-0 Sverige. Och Lysell André är assist. Sverige har ledningen i finalen. Wallinder Rådi, Viga Wallinder. Jobbigt har en Wallinder i farten och det är jobbigt att ha en klang i kassen också för motståndarna. Han räddade därför i läget Kalle Klang. Inte världens bästa försvarsspelare av Viga Wallinder i den situationen. Så kan man hitta. Kom powerplay igen. Och det är 2 minuter för armbåtstackling. Och det är Tyler Kläven som drar den. Ful kille. Han är också irriterad på domaren. Kläven. André. Ja, det går för styrning. Grans. Och den här linan som var inne när det blev mål senast. Grans. André i mål! Läckermärke 2 mot riktigt väl. Jonathan Läckermärke så hörs ett annat mål för kvällen. I powerplay dessutom ännu en gång. 13-11. Ja. Assisterad av André som skjuter. Det är mycket folk på mål. Han väljer ett hårt avslut. Och den styrs in bakom Van Becko. 1-0 för Sweden. Och det är 2-0 för Sweden. André och Grans. Assist. André är dessutom assist igen. Hittar Torjesson. Torjesson. Skjuter retur och Stjernborg. Den studsar över Stjernborg. Som till och med pokecheckar pucken och den när går in. Det är så nära att Stjernborg får in pucken men den studsar för högt. Och där var när Klang kläppte in den. På grund av att han blev pååkt av massa spelare. 3-2. Styrning på svensk klubba till plocken på Klang. 2:46 kvar. Och Sverige leder med 2-0 hittills av den första perioden. Och då kom powerplay igen för Sverige. Det är 2 minuter för slashing ännu en gång och det är Logan Colley som drar den här gången. Han är... Ja, också jävligt arg.
Jag är inte lika arg som de andra. Och då drar han en utvisning 2 minuter för en slashing. Och Lekkermark är inne på planen igen och Company som har gjort 2 mål hittills av den här matchen. André försöker styra på Lekkermark. Och han gör hattrick! Han gör hattrick! Han gör däckta hattrick! Jonathan Lekkermark i 3 mål ikväll. Han gör ett äkta hattrick i den här finalen, Jonathan Lekkermark. Och han styr in. Puckjärn kommer en styrning i morgonen redan. Rebecco. Och det är Lekkermark på retur. Han gör mål i kvällens match. Assisterad av Lysell. Och André gör sin 3:e assist. Och då kan vi ju säga att han också har gjort ett äkta assist-hattrick. Scott Wallinde för styrning och Marbeko räddar. 3-0 Sverige. Det här trodde vi inte när matchen skulle starta. Att Sverige skulle leda med 3-0 mot USA. Har man sett. Lekkermark är inne på planen igen. Ska han göra sitt 4:e mål för kvällen, Jonathan Lekkermark. Gran för styrning i mål. Han gör sitt 4:e mål, Jonathan Lekkermark. 4-0 Sverige. Han gör 4 mål för Sverige. 4:e mål för kvällen, Jonathan Lekkermark styr linpucken igen. Och har man sett. Jonathan Lekkermark gör ja, sitt 4:e mål för kvällen. I en första period också. Är det någonsin i JVM som har gjort 4 mål i en period? Ja, jag vet inte det. Lekkermark stressar Faber, Kaiser. Hon trycker det. Klang, rädda. Magnusson. Ska Sverige ha 5-0. Löf. Försöker skjuta. Men det blir icke fallet. Och då är tiden ute och det är slut på den första perioden. Som är ganska händelserik där Jonathan Lekkermark gör alla 4 mål för Sverige. 4-0 för Sweden mot USA. Sverige har allt i den här matchen. Man är bättre laget. Och man förtjänar leda med matchen med 4-0. Ja, det undrar jag kanske är lite för mycket mål. Men man förtjänar ändå leda den här matchen. Man har varit bättre laget. Sjödin. Wallinde försöker styrning. Och pucken går strax utanför Edvinsson. Lägger för Sjödin. Så hittar Wallinde. Ja, kan inte bli så bra skott för han är väldigt stressad i det här avslutet. För att inte släppa ett frilag av Wallinde. Bodlu. André håller sin position. Klang räddar och André är nära USA och mål Boxberg. Lysell. Hitta över Lysell i mål! Så kommer jag mål i box powerplay. 5-0 Lysell. Fabian Lysell, första mål för turneringen står det där. 4:46 i powerplay. Det är det 4:e powerplay målet och den är väldigt tight att den går in. Det är alltså, det är ju för 1 sekund 3 spelare mot 0 för det svenska landslaget framför målvakten. De är i kapp lite de amerikanska spelarna, men inte tillräckligt mycket för att Lysell ska kunna trycka in. Ja, 5-0. Ja, klangar där igen. Klang igen. Nu pressar man. Svenska landslaget är trötta. Måste gå på byte. Då. Åh, räddningen och klang är alldeles lysande. Oj, oj, oj. Ut med pucken. Ja, där gör man självmål. Klang får inte hålla nollan. Får man göra självmål. Vilket jävla BS-mål. Med Klangs jätteränning. Dessförinnan. Nu sätter jag USA press för att vilja komma tillbaka. Och då drar svenska landslaget en utvisning där. Ja. Kanske en onödig sådan.
USA gör mål i powerplay. Klang räddar och blockerar. Klang i plocken. Klang vill inte släppa några returer just nu. Nej, nej, nej. Inga onödiga returer. Och inga onödiga utsläpp heller med pucken. Dels 2012 skott i matchen. Magnusson får ut pucken lite. Fast jag, Starkestad. Starkestad, och det är bra räddning av deras målvakt. Jag vet inte om det är Mabeko som fortsatt står i kassen. Så, jaga. Och då kommer powerplay. Det blir det ju inte, men det blir 4 mot 4. 2 minuter utvisning blir det i alla fall. På Slager för interference. Helena och Slager åker ut. Är det femte utvisningen för USA eller något sånt? Och då blir 4 mot 4 i 56 sekunder. Och sen. Hittas, ja. Ett avslut från blå linjen. Lysell, då kommer friläge, då kommer friläge. Lysell testar backen. André med pucken. Hittar till Ögren. Läckermack in över Rodo i Lysell. Och söker. Så har vi tagit skott. Som Lysell får pucken igen. Jansson. Av det 29:e skottet för Sverige. Släpper man pucken. Och då är paran slut. Och då betyder att det är 5-1 för Sverige. Och den här perioden slutar 1-1. Slutar den här perioden då. Mellan lagen. 29-14 skott på mål. Fördel för Sverige. När den tredje perioden ska startas. Och sista perioden för det här NHL-JVM:et. Daniel Ljungman. Där Sjödin som försöker få den till Rosén. Ja, där sa jag fel. Jag vet. Var Linda. Kolej. Jagas av Linda då. Järvinsson. Tar bort sin markering på honom. Och det gör han rätt i. Ögren. Ögren. Ja, det är Magnusson som nästan hade kunnat trycka in pucken om den hade nått fram till mål. Fanboy. Söker. Torjesson i mål! 6-1 Sverige. Torjesson i mål! Daniel Torjesson gör också sin första mål för turneringen. Och det är i den tredje perioden där han prickskjuter in 60 för Sverige. Och Sverige kommer vinna den här finalen när det är 9 minuter kvar. Troligtvis. Och då är assisterad av Stjernborg och en till såklart i 2 assist. Wallinder. Är det bara redan att ha Klang Eriksson. Wallinder gör inte sitt jobb där och inte där heller. Skottet räddas av Klang. Här kommer ordinära självmål igen. Klang måste blockera den här gången. Då är 2.34 kvar av finalen. Lysell, Lysell, Lysell. Lysell. För sitt andra mål. Läcker Mackey. Som kan ses som den stora matchhjälten ikväll. Konato. Läcker Mackey. Trycker på fiskeskakning. Nej, det gör han faktiskt inte. Ja, styrning. Men Klang räddar. Ljungman. Här pucken. Edvinsson.
Sverige kommer vinna den här finalen. Ser jag redan nu. Vad Sverige kommer göra. Och Lange tar in 6-2, men det gör ingenting. Sverige kommer vinna den här matchen. Och Masur får göra tröstmål, men det hjälper inte. För Sverige vinner den här matchen med 6-2, troligtvis. Och man gör det. Med William Wallinder som back. Wallinder, Sjödin. Och där vinner Sverige guld! Sverige vinner guld i juniorvärldsmästerskapet. Sverige är vinnare av det här skiten. Sverige är vinnare. Sverige vinner guld. U20 världsmästare. Sverige vinner det här guldet. Och Klang får se sig som en vinnare. Medan inte USA gör det. Gott om folk, om ni gillar videon, glöm inte tumma upp den, kommentera, prenumerera, på en tisdag kan för att inte missa en av dem. Sverige vinner guld 2022-23 i junior-VM och det är det första guldet någonsin i en VM-turnering på min kanal som vi spelar. Och det är Sverige som får vinna den dramatiken mot USA. Och Läcker Mackinson får se sig som en vinnare i kvällens match. Ja, det får han faktiskt göra. Första stjärna i den här turneringen. Och matchen kan vi säga, nummer 24. Jonathan Läcker Mackie. Alltså, där har ingen gjort i hela turneringen. Folk har gjort hattrick, men inte 4 mål på en period. Det där är det. Ja, finaste man kan göra och göra det i final. Det är typ som en Mbappé. Alltså, oj, oj, oj. Sverige vinner i alla fall guldet. Och vi, ja, har väl ingenting mer att säga. Så där ser statsen ut. Klang får släppa in 1 mål ikväll. Han gör det väldigt bra. I både semifinalen och i finalen när han håller nollan. Det hade han gjort om inte vi slarvat så mycket. Men, ja, det spelar ingen roll. Sverige är bäst i den här turneringen. Och då är det det sista i VM:et antagligen för Klang och Wallstedt, säger vi. Wallstedt som har en 86% i räddningsprocent. Han har bara spelat 2 matcher ändå, så det är inte så farligt. Och Klang som är 91,3% i efter 6 matcher, det är bättre. Som Klang fick spela mer och han var bättre än Wallstedt. Ja, därför fick han spela mer. Så här ser det ut. Vinnare Sverige vinner det här VM:et. Som sagt, återigen, om ni gillar videon, glöm inte tumme upp den. Kommentera, prenumerera på notifikationsklockan för att inte missa mer video på kanalen. Det kommer inte något mer junior VM det här året, troligtvis. Kanske jag gör nästa JVM, kommer kanske. Det kanske kommer ett JVM nästa. När nästa EVM ska spela. Vi får se hur det är med 24 är det, va? Ja, 24 blir det. Om det finns det här läget. Då kommer jag nog köra. Annars så vet jag inte om jag kommer köra. Vi får se. Annars kommer ju NHL-VM som vanligt. Det kommer varje år på kanalen. Som sagt. Och då är det Sverige som är regerande mästare. Där också. Av under 2 titlar i rad. Och vi har spelat 3 gånger, va? Och då den första vann USA. Så USA och Sverige, Sverige. Och det var väl USA och Sverige i final, sen Finland och USA, och sen kommer jag inte ihåg. Var det inte Sverige Kanada i final? Ja, en salig blandning. Och här var det USA Sverige i JVM. Ja, fantastiskt, fantastiskt. Det här är det. Ja, sista av JVM. Kommande vis är det Rögle mot SM-guldserien. Det kommer komma Rögle säsongsläge, HV säsongsläge, Modo säsongsläge och BIK Karlskoga säsongsläge i mängden nu. För nu kommer jag försöka avsluta de serierna så att vi kan bli klara med dem tills slutspelet ska spela på riktigt. Och då kommer jag pumpa ut videos. Jag ska se om jag kan göra videos varje dag. Jag lovar ingenting, men förhoppningsvis kommer jag
kunna göra säsongsläger varje dag. Förhoppningsvis. I alla fall. Det kanske är dags att avsluta den här videon. Sverige vinner där i VM-guldet mot USA. Och ja, ännu en gång i ett sånt här mästerskap vinner jag. Ännu en gång. Jag har vunnit alla gånger förutom COL-finalen. Ni minns, om ni har sett den, kolla in den. Och sen har jag förlorat då på kanalen det VM-et också. Sen tror jag inte jag förlorar någonting. Om man kollar om... Jag har ju kört säsongsläge långt och då har jag kanske inte kört slutspel varje år. Jag har bara kört slutspelet en gång i säsongsläge tror jag. Och då vann jag. Så jag har inte kört slutspel. Alla slutspel jag har kört har jag nästan vunnit. Känns det som. Men det här var ju ändå kanske inte... Jag vann ju, jag körde som Sverige, det var mitt mainlag. Men jag körde också som de andra lagen också. Så det blir lite annorlunda kanske. Att jag vann kanske inte riktigt turneringen på det sättet som jag brukar göra. Som sagt, så det blir en lite annorlunda turnering helt enkelt. Gentemot ja, NHL-VM. Vi får se om jag gör samma sak NHL-VM. Eller NHL-VM. Att jag sa att jag inte gjorde samma sak som NHL-VM. Det var det jag menar. Så vi får se om jag kommer göra samma sak som NHL-VM. Som NHL-VM. Vi får se, Att spela med slumpar och spela lag. Eller om jag kommer fortsätta göra som jag gör. Att jag kör ett eller två lag och så får vi se hur det går. Ja, men i alla fall. Av ni gärna vill glömma tumme ut. Kom till att prenumerera på nu till slagar för att ni missar något. Vi hörs i kommande videos. Ni är fantastiska. Ni är fader som är bra. Och så ses vi. Ha det fett. Och hej då så länge.